Vicky Wall-familjen höll på att gå riktigt illa igår kan jag säga. Vi hade ett litet smärre trauma, bara för att köra lite bakgrund till själva händelsen. Så var det nämligen så här att när vi skulle, mamma skulle fota det här barnrummet, så fick jag ju rensa lite och plocka bort, för det var ju så mycket grejer. Och vår kära fosterson, Johan Elmander, han är så glad idag. Han var ju så duktig på matchen i förrgår. Men jag kan säga att det var annat i själva igår. När mamma skulle komma så gjorde jag lite bättre plats åt Batman som står där. Och gjorde det fatala, gigantiska, våldsamma misstaget att sätta in Johan på Claes kontor här sidan om. Och glömma bort honom. Så helt plötsligt när det har gått nu x antal dagar, Viggo har frågat någon kväll när han ska gå och sova. Så går han och så tittar han över ryggen, så säger han: när ska den bort? Hur länge ska den vara här? Och så säger: vilken den? Menar du Batman? Du kan ju säga det. Jag vill ha min bror tillbaks, säger han fullständigt seriöst. Och så skrattar jag, tycker lite gulligt. Tycker inte pappa. Jag tycker mer crazy, knäppt. Oavsett, Johan har stått kvar inne på Claes kontor. Vi går och lägger oss. Claes håller nästan på att somna. Jag ligger och läser vuxet. Då säger Claes, mumlar han lite: den där pappgrejen på mitt kontor, det är väl dags att slänga nu. Och jag bara säger: va? Ja, pappgrejen. Johan Elmander, vår fosterson, är du klok? Och så sätter jag mig upp. Och så tittar han på mig, så tycker han bara: är du dum eller? Så känner jag, du tar verkligen inte det här med fosterföräldrar på riktigt. Eller hur, Johan? Eller på allvar? Jo, Johan förstår, ja. Du hörde själv, ja, han har... Och det är nämligen så här, stackars Johan, varför han är skarvad i nacken? Där har vi. Alltså det kan ju inte vi hjälpa. För jag menar, det har ju varit situationer när mormor inte kan ställa upp och ha Johan. Han har varit tvungen att följa med mig på damiddagar och alla mina väninnor som bland annat vill krama honom. Så förklarar jag för min kära man att om jag så ska tejpa skarva, så ska den killen, han ska vara kvar. Yeah. Ja, jag kan säga så här, du höll på att gå helt tokigt, men vi fixade det. Johan är kvar i vår familj och vi är så glada. Och du också, Johan, eller hur? Ja, så nu börjar en ny säsong och en annan grej ser ni vad jag har på mig. Det är bara en sån här touch av hösten som kommer nu. Okej, familjen Vicky World är hel. Tack gode gud för det.